Står inte att det är live. Varför ska jag adda dig? Jag har ju en date of friend. Dansa en gång. Show Dark Winter, Anton. Fast det står vänta på Goodbye Fuel 5 november 2019. 1922. Får jag skriva något konstigt i chatten? Visst. Vad är det? Det kommer bli kul. Oh, alltså, oh my god, vilken... Vänta... Okej, hej då. Anton. Yes. Och så är det träningen. Halv åtta. Ja, visa mig ditt ansikte. Titta här. Nu tycker du. Shit, holy shit, den talar nummer 5. Jag vill se din locker! Kan vi börja längst ner här då? Se till när du tittar. Okej, nu längst ner. Stäng av ljudet på streamen. Har du waypoint eller vad den heter? Breakpoint. Jungelska? Men bläddra! PlayStation Plus Skin, Laguna, bläddra upp! Player. Du kan ju bara bläddra upp, jag ser det. Bläddra bara upp! Bläddra upp! Sexing with my deleted yet. Jävlar, det är ändå nice skins. Så har jag inga mer. Weird flex. Ej, jag tror typ jag med, men alltså jag menar så här pickaxes och sånt också. Jag tror jag med skins än dig också. Jag har en Creator Collab Series. Frozen Series. Jag har 2 likadana pickaxes typ. Vad det gör jag med? Jag har ett helt pack. Nu kör jag. Jag ska byta skin. Det var 2. Men alltså jag menar backblings och allting sånt också. Jag har gjort det. Orka visa alla emotes. Okej, vänta. Gå in på dina danser då längst fram. Jag vill se vilka det är. Vadå? Vilka danser du har längst fram? Klicka på den knappen. Jag går bara hit. Ah, då tänk till! Visa floss! Jag har inte floss. Men du har ju den där snöflak! Den här, alltså... Gliden alltså. Här står det, a season 2 Victor Royale Umbrella handcrafted from locally. So for snowflakes. Season 2. Oj, du OG! Jag är OG. Är lite folk in på din stream? Okej, om jag får 9, om jag får 10 personer inne på min stream. Eller 5. Nej. Nej, jag har inte bo. Om jag får 7 inne på min stream. Om jag får 7 inne på min stream, då kör jag facecam.
Nej, men jag vill se inte. Show me your face. Då får du väl dela streamen. Okej, okay, dela stream till alla mina kontakter. Varför inte? Du ska till och med dela till min pappa. Meddelanden. Abbe! Nej, han där kommer aldrig kolla på den. I promise you. Han där inte heller han. Jag delar det till Goodbye Fewy. Någon anledning. Min syrra, varför inte? Och vi drar Transform. Levi. Lukas. Cookie. Ja, men jag ska... jag Sakis. Inte vilja. Var det Cookie? Nej, jag vet inte, inte Cookie, men jag skickar den till 8 personer. Mm, det blev bra. Oj, nu blev det en grupp. Oops. Okej, okay, hallå, jag ska äta efterrätt nu. Men jag kampar här i ett hus, okej? Okej, kampa. Och så sitter någon och fightar mig. Alltså, jag skickar någonting till, vill ni spela? Vill någon spela? Och jag sticker det med. Ja, jag drar nu. Hej då! Shoes, äta. Varmt välkommen. Fem minuter. Åh, jag var one-shot. Det är så grymt om det är helt enkelt. Och delar streamen för vi skjuter där så blir det facecam. Ja. Ingen är då späcka. Och den blåt här också. Det var inte konstigt att han one-shotade mig. Jag tappade därifrån. Okej,
Du väntar tills Leo är tillbaka. Jag kan sova så länge. Mamma sa kast en gren, kast en gren. Vänta, ska vi inte... Och glöm inte att följa Gurkis V2 på TikTok också, det är för effektivt att... ni måste liksom göra det. Men syrra. Da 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 da.
Alla går in och följer min TikTok nu, annars är ni... Oh my god. Kan Leo komma tillbaka? Alltså, jag funderar. Hej, boys. Vi gör så här att... Jätte, vad ska jag... om det är någon som giftar mig någonting jag inte från shoppen, så... Alltså... Ska jag bidra för mycket? Och så får ni en shoutout också. Speciellt om ni inte giftar... Om ni giftar Cryptic. Den här eller typ Infinity Rebel Glitter. Det skulle betyda fett mycket. Jag skulle få shoutout eller bara ge fan någonting i aktionen. Skulle det vara fett nice. Och ja. Jalla. Och där kommer sällan.
Adam är okej. Vad heter du? Vad heter du? Wilmer Arking. Vad heter du? Vad heter du? Det är Golsvi. Det är Gol. Det är Golsvi. Adam Ingolsvi, vill du lisa snart jag fan ska bara leta efter dig. Ingol, jag hittar inte dig. Eller William. Klart, jag ska aldrig hitta dig. Plus has en bot. Gold. Vajta när du hittar mig. Så ja, finally. Finally. Hallå? Hallå. Tja. Tja. Varför hör de inte mig? Jo, de hör mig, eller? Jag hörde lite. Okej, nej, nej. Nu är det bara Leo.
Oj. Vad ska vi köra? Vi kör typ gunfight. Om du har någon. Den där killen. Det är... Nu snackar han. En. Han måste... Nej. Har du en vanlig PlayStation-kontroll? Nej. Där var jag. Du vet att det finns en glitch om man gömmer sig i väggen. Alltså du har kameran i väggen, fattar du vad jag menar? Så du liksom ser typ i first person. Ja. Ja, då kan du glitcha så att inte den där saken sprängs. Och där vi tappar ihop. Hur fick inte jag HS där? Nej. Det är vi snart för igen. Det var en nast. Startar inte gamet så switchar vi team. Lass. Men alltså, det blir automatiskt. Jag vet, men alltså, annars blir det samma team om man klickar på högen. Det är gol mot det.
kom upp där. Jävlar vilket aim jag fick där. Kan inte bara... Hur många färger är det inne? Är det någon du känner där inne? För att de är i. Varenda skott. Så nära med kåparan? Typ one shot. Kåparan. Är du titta om det är någon du känner förutom mig. Tyrusa och sen... Kan du bara dra upp din cam upp till ditt ansikte? Oj, sniping. Åh, det är ni två! Åh, jag trodde jag var med dig! Tänkte du att det var konstigt? Bullshit. Riggad. Riggad. Riggad, riggad. Jag kan.
Jag var 82. Jag tror du hade mycket mer. Eller mycket mindre. Vänta, hur kan jag flytta? Jag. Det var pusha. Jag tänker gå då. På jävel i A. Hallå? Hör du mig? Ja. Visa ditt ansikte. Hallå? Kanske. Jag prenumererar på det då visar ditt ansikte. Ja. Visa ditt ansikte. Vi går in i någon annan värld nu. Nej, men vi kör här. Det är att den där andra killen. Om jag prenumererar på dig och slår på den där klockan, då visar du. Thank you.
Försöka gå in i den. Vilken ska vi gå in i? Red. Vi kör den här. Starta till så. Hallå? Ja, hallå. Alla mot mig då, så jag slutar team. Team. Jaha, vi kör den här, Red versus Blue. Mm. Vi kör inga smoke. Den är inte så jävla stor om man säger så. Den här. Det finns en som är dubbel, alltså tre gånger så stor. Killen är sen. Varför snackar han inte för? Jag vet inte. Hur jävlar, okej. Det var inget. I'm a little alien. I'm a little alien from the Aria 52. I'm a little alien, so hurry up, keep on. Oh, we're Australians, this is too scary, so but I know where I'm going. Ja, då är fan satt på facecam. Det märkte inte ens jag. Har du sett Leo ser ut? Ja. Hey, what the fuck? What the fuck? Jag har 6 HP. Man får inte healing för... Kan inte vi köra en andra? Blue. Ja. Där får man healing. Backtag. Okay.
Leo Epic Gobi Femi. Han skrev nu. Det var Fuse. Du är ju fan likadant hälsa som Leon, typ. Jag har Logitech. Ja, han hade Brazy, tror jag. Ilseps. Yes. Oj, vad det här för rövhäsblö. Alltså, men oh my god. Ni två ska vara i team. Det finns vapen här borta. Bakom dig. Där du typ spawnas. Mm. Är det inte inne det där man spawnar? Ja, och sen bakom där. Ja. Okej, vilket team är du i? Vi går inte så okay. Team. Ni får gå nu. Vilket team är du i? Hur då? Jag är ett. Och vilken är den där killen i då? Jag tar ett. Jag kan inte pickaxa, men jag kan pickaxa dig. Ja. Jag ska se ett team. Hallå, kan du höra mig? Ja. För vi är inte samma team och jag kan höra. Jag vet inte vilken shotgun jag ska göra. Vända. Skrev Leo till din, eller? Titta, min... Vad är det här för någonting i mitten? Där spawnar du. Vet inte, jag aldrig... Hos... Ja, alltså. Nej, den parkar inte längre! Är du där inne? Nu kommer jag!
Vart är den andra killen? Har han livat eller? Nej. Är det bara jag som vill öppna till zombiesarna? Åh! No! Han tog flygplanet! Nej! Arr. Hej. Det skulle ha för att ha facecam, sa du? Ja, så. Oj. Åh, det är fan kundvagnar. Kom hem! Sådär din textyra, den åkte upp och ner och skit. Ja.
Va? Okej då. Min pappa sa precis att jag inte måste stänga av. Titta nu, titta nu. Aj, aj, aj. Titta nu. Va? Vart är det någonstans? Ja, men då går vi ut med den här då. En sak på dig bara. Jävlar, det klickar bara. Får jag testa en sak på dig? Kom till mig. Säg till den där killen där framme. Kom till mig. Var det jag som träffade dig nu? Kom upp till mig. Eller jag kommer upp till dig. Vart är du någonstans? Är du här nere? Var du utskatt med heavy sniper? Kom här. Vi är inte i en box. Inte i en box. Bra. Och sen ska jag bara. Tack, jag måste ha något. Jag måste hämta en SMU. Nu. Nu är den där boxen igen. Så det här är så jävla dåligt spel! Jag måste stänga av. Hejdå. Hejdå.
Och tack för att ni ser på den här streamen. Och så, ja, så ses vi i nästa stream imorgon.